Olika strategier hela tiden. Ni ser, de jobbar på att försöka finna ut vad det är Bengt vill att de ska göra. De är vana vid att göra saker. Att de ska prestera, de ska göra för att på så sätt belönas på olika sätt. I det här fallet då för att få sin mat. Men det är inte det handlar om. Och nu bedömer Bengt att de är tillräckligt lugna så att han kan öppna grinden och gå in i stadie 2. Men det betyder inte att man rusar ut eller att Bengt skyndar sig in och ställer ner maten. Utan nu betyder det bara att nu har vi kommit ner i en sån sinnesstämning så att vi kan öppna grinden. Och då går pudeln och lägger sig. Därför att det är det hon har lärt sig här. Att det är ett skönt ställe att vara på i sin korg. Men så hände ju ingenting när jag låg där, så då sätter vi igång igen. Och nu trodde de ju kanske att det skulle bli någonting här och att det skulle bli mat. Och så blev det inte det, och så går de igång igen. Jag tror att ni kan känna via den här filmen hur jobbigt det är att vara hund och vara i den här sinnesstämningen. Om ni då tänker att de äter 2 gånger om dagen. Och det här gäller ju även om de ska hämtas och gå ut på promenad, eller om de ska hämtas och vara ute i hängnet med de andra hundarna. Eller vad som än ska hända. Så går de upp på det här sättet och tycker att de styr. Och de tycker ju någonstans och tror att det går fortare om de bär sig åt. Och det Bengt har tagit i sin uppgift nu, det är ju att hjälpa dem att förstå att egentligen finns det bara en väg, och det är att bli alldeles, alldeles lugn. Men Rom byggdes inte på en dag, och man ändrar inte vuxna hundar på en timme. Men vi har kommit en liten bit på vägen, och ni kan känna att nu ligger chefen ner i en lite annorlunda sinnesstämning än när han låg ner förra gången. Och pudeln sitter faktiskt ganska lugnt och stilla. Och har inte erbjudit så mycket. Och så när det tar för lång tid så flyttar hon på sig. Och så drar de ju igång varandra såklart. Det är ju självklart. Den ena drar igång lite nivå och då svarar den andra. Så det är såklart mycket, mycket svårare att ha 200 jobb samtidigt. Väl bryter igenom så kan de faktiskt hjälpa varandra, precis som de hjälper varandra nu. Som händer nu är att de sätter sig eller står och är lugna. De är faktiskt ganska lugna en liten stund. Men hela tiden så drar minnen och gamla bilder och gammal erfarenhet igång dem. Så när de inte får respons på det här direkt så drar de igång igen. Men vi väljer att vänta ut och vänta ända tills de är helt lugna. Det är det som är slutmålet. Sen på vägen dit så får man ju ge dem lite mat, som i det här fallet efter en timme. Men nästa gång så vill man att de är ännu lugnare innan de får sin mat. Men då kommer också tiden att kortas ner. Och här ser vi hur hon sätter sig i sin korg. För där är ju där som hon tycker att det är allra bäst. Och nu närmar hon sig maten riktigt lugnt och fint. Här hjälper han chefen att också bli lite undergiven och lite lugn innan det är dags. Dag 2, samma procedur. Han närmar sig lugn och ro genom gången. Hundarna blir förväntansfullt glada såklart, de vet ju att maten kommer. Bengt stannar upp,
Säger ingenting. Gör ingenting. Jobbar precis som igår med att vara helt lugn själv. Hjälpa hundarna med sin egen sinnesstämning och sin egen energi. Det går att förmedla en sinnesstämning till en hund. Men när man som de här inte är så vana att ta emot utan de är vana att styra, så tar det ju lite tid innan det går in och innan de riktigt vågar lita på. Här ser ni, det är lugnare idag, det är tystare idag, framförallt mycket tystare. Det är lugna svansviftningar, chefen är lugnare, har satt sig, men de är stilla, de är på stället. Så att man kan ju säga att det har skett ganska stora förändringar, bara sedan igår. Det är fortfarande en god bit kvar innan det här är färdigt. Bengt kommer att fortsätta att jobba. Men idag tog det ungefär en halvtimme totaltid. Det vill säga en halvering av tiden tills han bedömde att nu kan jag ge maten. Så det är väl någonting man ska veta, att om man tar tag i någonting sånt här med sin hund. Det kan ju vara alla möjliga problem eller alla möjliga reaktioner inför olika situationer. Så tar det väldigt lång tid första gången, men sen brukar det bli en halvering. Så det ska man känna. Att man ska verkligen ge sig på det här. Det är värt det. Men när man väl har nått ända fram sen, då pratar vi bara några minuter. Samma sak, han öppnar grinden och absolut inte någon mat direkt. Utan sen står han en god stund och väntar in en hyfsad sinnesstämning. Innan de får sin mat. Kan ni känna att hunden ligger här lite lugnare än vad den gjorde under gårdagens pass? Då låg den ner och viftade på svansen och var ganska på. Nu känns den absolut lugnare. Och självklart kommer Bengt fortsätta jobba med de här hundarna. Och i nästa tidningsnummer så kommer ni att få se hur det gick. Och se hur långt vi nådde.